Fan vad läckra. Tobias, kan du inte stänga fönstret här? Det drar så kallt och så kommer det in avgaser. Är du helt dum? Du ville ha el, har du fått el, Fetto? Det kommer in avgaser ju. Ja, fan vad bra, då kanske jag kan gasa igen dig, Fetto. Åke körde ju också mycket motorcykel. Jag tror att Tobias vill minnas sin pappa. Hur han kunde försvinna så fort och så. Men den måste ju gå i 100 km i timmen den. Tobias betalade ju motorcykeln med pengar från matkontot. Det är viktigt att vi inte skenar iväg med pengarna nu när vi har fått dem. Så vi tänker oss för. Det är som en skänk från ovan det att vi har dem. Jag vill inte sluta gasa med den där. Den ska vara utomhus och så. Funkar inte. Fixa en bana. Flytta på en kärring. Vi måste ha utmaningar. Kiosk är på att få utmana sig själv. Man ska bygga högre och högre gupp. Och när man inte känner, man känner så här, jag vågar fan inte köra över det där guppet, då ska jag göra det i alla fall. Vad ska du med all jord till? När jag är i luften känner, nu dör jag. Sen när bakdäcken slår i och fjädringen bottnar, slår där, i botten så här. Det gör skitont så här i svanskotan. Hela ryggen bara trycks ihop som ett jävla med sugrör på McDonalds. Här. Trycks ihop. Så börjar jag blixtra hela hjärnan. Så vet du, nu är jag lam för resten av livet. Men jävlar vilket schysst hopp jag fick till alltså.